Så, nu ska vi köra lite. Här under textverktyget så hittar ni någonting som heter sannolikhetskalkylatorn. Det är en egen liten dialogruta. Vi ska jobba i den rätt mycket, så nu maximerar jag den. Jag vill egentligen inte se resten av fönstret, utan jag tänker bara jobba i den. Det är som ett eget litet program i programmet. Då kan man undra vad det där är för konstigt. Det kommer vi till i kurs 2. Men med hjälp av den här så kan man beräkna sannolikheter. Nyckeln är att känna till vad vissa ord betyder. Om jag klickar här på där det står normalfördelning så får jag en lista på, ja, tydligen någonting som heter fördelningar. Och en fördelning, en sannolikhetsfördelning, det är hur de olika utfallen lägger sig när man har en sannolikhetssituation. Vi ska titta på någonting enkelt som vi känner igen. Då tittar vi på det som heter binomialfördelning. Då ser det plötsligt ut så där. N och P, vad kan det tänkas vara då? Vad tror ni N står för? Vad brukar bokstaven N stå för? Vad tror ni? Antal verkar vara en bra grej. Säg att vi tar något enkelt här. Vi tar 2. Då ser det ut så där. Och här ser vi att det är någonting som blir 0,25 och något som blir 0,5 och något som blir 0,25 där. Just nu ser ni att jag har bland de där klamrarna där nere så har jag den vänster eller höger den högraste alternativet som är en vänsterklammer markerad. Och då när jag klickar på någonting här så får jag allting fram till det värdet och uppåt så att säga. Därifrån och uppåt så här. Men jag kan också välja att köra åt andra hållet. Eller välja mellan två värden. Då får jag dra ut den där om jag vill ha från ett till ett annat. Så där till exempel. Vad för situation har två stycken någonting? P borde ju rimligen vara, eftersom vi pratar om sannolikhet, borde ju rimligen ha med sannolikhet att göra. Och vad är det som har sannolikheten 50% och vi har två stycken och så blir resultatet på det här sättet? Kan ni komma på någon sån situation? Vad skulle det kunna vara? Där sannolikheten för att få minst en är 75%. Vad kan det vara? Vanlig slumpsituation. Kan det vara tärningar? Kan det vara kort? Kan det vara lotto? Vad kan det vara? Ja, kast med mynt. Om ni har ett mynt så har det 50% chans att landa med krona uppåt. Alltså, ja, krona klave. Kastar jag två mynt så ser det ju faktiskt ut så här. Sannolikheten att få ingen krona, den är 25%. För då har vi ju det här träddiagrammet i två steg där vi får 50% och så 50%. Det blir 25% chans att inte få någon. 25% att få två. Och så finns det två varianter där vi kan få krona klave eller klave krona. Och då är det alltså två av fyra möjliga utfall. 50% chans att få exakt en krona då. Så det här visar en situation som skulle kunna tolkas då som kast med krona eller någonting. Med 2 kronor. Vad händer om vi har 3 kronor? Då blir det ju tre nivåer på diagrammet. Då kan man få 0, 1, 2 eller 3 kronor totalt.
Då kan vi ändra tvåan till en trea där. Och då känner ni kanske igen 0,125 där som en åttondel. Det är en chans på åtta att få alla tre som krona. Krona, krona, krona. 50% gånger 50% gånger 50%. Det blir en åttondel, 12,5%. Och den andra grenen där är också en åttondel. Och sen fördelar sig de övriga sex åttondelarna jämnt så att det blir tre åttondelar på var och en av antingen en eller två kronor. Så det här verkar kunna beräkna sannolikheter för det. Det roliga är att man naturligtvis kan leka med det där. Vi kan säga att det här är falska kronor. Det är bara 40% chans att det kommer en krona. Då blir det lite snigare. Att få tre kronor när det bara är 40% för var och en, då får vi bara 6% chans att lyckas med det. Och hela 22% chans att inte få någon. Så det här är ett exempel på en sannolikhetskalkylator. Den beräknar sannolikheter. Det som är viktigt att hålla rätt på här är vilken av alla de här man ska välja. Det är några som är intressanta och just nu kikar vi alltså på den här som heter binomialfördelning. Och då hör man på namnet bi att det har med två att göra. Det här är när man har två alternativ. Sannolikheten för det ena alternativet är 40%. Och så upprepar vi detta en massa gånger. Vi skulle kunna prata om tipskuponger. Hur ser en tipskupong ut? Hur många alternativ har vi där? Tipskupong. Man tippar på fotbollsmatcher. Om de har hemmalaget har vunnit, spelat oavgjort eller förlorat. Etta, kryss, tvåa. Så här, tipsrad. Och så brukar det ofta vara 13 rader. 13 matcher som man spelar då. Vad är sannolikheten att pricka rätt? Om man bara slumpvis tar liksom... Man har ingen aning om vad det är för matcher eller lag eller någonting. Om man ska chansa hejvilt, vad är det för sannolikhet att pricka rätt då? Typ en tredjedel. Egentligen kanske det är lite mindre sannolikt att det blir lika än att någon vinner. Jag vet inte riktigt. Men vi säger en tredjedel. Och sen hade vi 13 stycken. Och då ser det ut så här. Till att börja med kan vi se att den största sannolikheten det är att jag får fyra rätt. För ja, det var ju 13 stycken, det är lite mer än 12. Hade jag haft precis 12 så hade väntevärdet varit exakt 4. Sannolikheten är en tredjedel gånger 12 blir 4. Nu blir det 4,3 så därför är det lite förskjutning så att det är lite större chans att få 5 än 3 då. Men det är fortfarande störst chans att få 4. Sannolikheten att inte få något rätt alls. Kan vi se om vi gör så här. Den är bara 0,5%. Det är väldigt ovanligt att inte få något rätt alls. Men det är klart, jag vill ju helst ha 13 rätt. Jag vill kanske allra helst ha lite pengar. Då brukar man inte få det om det inte är minst 10 rätt. Och sannolikheten för alla de där tillsammans har vi då här nere. Det är något i stil med 0,16% om man chansar. Så det här kräver ju att man har lite kunskaper för att man ska kunna tjäna pengar på det. Andra sådana här typiska situationer där man har två möjligheter kan ju vara att det är sådana här trafikljus. Det är en viss sannolikhet att det är rött.
Och så är det samma sannolikhet att det är rött på alla trafikljus i staden och de är fullständigt osynkade med varandra. Och vi ska passera 5 trafikljus. Och sannolikheten för att passera varje trafikljus på grönt är ungefär 40%. Och sannolikheten att passera alla 5 då. Är inte mer än 1%. Men nöjer mig med att säga, ja men jag är glad nog om jag får 3 av 5 gröna. Ja, då är det 32% sannolikhet för det. Kan man inte göra det här med vanliga träddiagram då? Varför måste jag ha det här för? Det är lite smidigare. Och nej, det går inte så himla bra att göra det här med träddiagram. Om jag har 5 trafikljus, motsvarar det 5 nivåer i träddiagrammet. Och då klarar vi bara av egentligen att göra sådana här där man räknar längs en gren. Ska jag ha fråga så här, sannolikheten för 3 eller fler, då blir det ju jättekrångligt. Eller om vi kör på tips-varianten där med 13 rader. Vad är det för sannolikhet att få mellan 5 och 8 rätt på en tipskupong? När jag vet lite grann så det är 40% chans att pricka in rätt svar. Ja, den är 62%, 61,5. Gör det på ett träddiagram så får ni se hur kul det är. 13 nivåer. Det blir något i stil med 8192 träd, små löv där nere. Olika grenar man kan gå ut. Så att på så vis så gör ju det här att ni kan beräkna saker som ni inte kunde beräkna förut. Det är lite trevligt. Ja, allt det här handlar ju tydligen om när vi har likadana situationer hela tiden och det är samma sannolikhet och det är 2 alternativ. Vi har tittat lite på andra situationer också. Framförallt den här som heter hypergeometrisk fördelning. Det är intressant. Här har vi något som heter population. Det vet ju ni vad det betyder. Det är hur många fåglar som flyger i flocken. Och så finns det ett N. Och så finns det ett urval. Vad kan detta tänkas betyda? Ja, ni har antagligen sett det när vi har 5 och 3 och 2 eller något sånt. Det här betyder vi har 5 kulor i en påse. 3 av de kulorna är blå. Jag plockar upp 2 av kulorna. På vilket sätt kan jag få mina resultat? Ja, jag kan få 0 blå. Sådär. Jag kan få 0 blå. Där nere. Jag kan få 1 blå. Där. Och jag kan få 2 blå. Där. Och sannolikheten för det är 1/10 eller 6/10 eller 3/10. Och vill jag ha minst 1 blå så är det 90% chans att få det. Och det där kan vi göra genom såna här beräkningar av typen återigen träddiagram. Men här blir det ju utan återlägg. Det är inte samma situation nästa gång utan då har jag plockat bort en kula. Skillnaden här är återigen att det blir lite lättare att göra uppgifter av den här typen. Vi har 35 blå kulor i en påse med 50 kulor och jag plockar ut 10 kulor. Vad är sannolikheten att få mellan 4 och 6 stycken blåa kulor då? 33,6% chans. Så hypergeometrisk fördelning, den handlar om när man har situationer som funkar som kulor i påse. Det blir inte återlägg.
Det kan vara till exempel man sätter sig i en bil, den första personen kan sätta sig på 5 sätt, nästa på 4 sätt, nästa på 3 sätt och så vidare. Så, den typen av situationer. Och binomial